Varför sköts den beryktade Dragan Joksovic till döds på Solvalla i februari i år? Det vet bara den 20-årige gärningsmannen som omedelbart greps, och idag blev hans berättelse offentlig. Enligt 20-åringen var mordet enbart en uppgörelse mellan honom och Dragan Joksovic, och det handlade om cigarettsmuggling. I polisförhöret berättar 20-åringen att han försökte slå sig in på marknaden, men att Dragan sökte upp honom några veckor före mordet och agerade hotfullt. Jag berättade 30 000 kronor av mig. För att jag gjort grejer som är hans. Annars kan jag uppfylla de hoten. Något valt av min mor. Och så tycker jag min bror dödar mig. I polisens och åklagarnas material finns det inga bevis för att mordet skulle vara ett beställningsuppdrag, och den teorin blir nu allt svagare. Jag är inte alls säker på att det finns någon bakomliggande komplott, utan det kan mycket väl vara så att det är den här killens ensamma verk. Och när den skrämda 20-åringen åkte till Solvalla ska det ha varit för att resonera med Dragan Joksovic, inte för att döda honom. Vapnet tog han med sig som ett skydd. Som den här kvällen kommer att nämna mig. Jag har inte fått några pengar. Så jag tänker att jag ska åka till Solvalla varje fall. Det är en chans. Att inte betala eller att skjuta upp till att göra vad som helst. Som du har läst förundersökningen så hade han ingen tanke på att skjuta någon när han åkte till Solvalla. Utan det var ett beslut som togs på platsen. Och det, men på vilket sätt borde det påverka synen på brottet? Nej, det kan ha betydelse för hur det här ska bedömas rubriceringsmässigt, om det är mord eller dråp till exempel.